Tony, hur vill du sammanfatta matchen idag? Jag tycker vi gör en bra match. Vi är helt klart ett par steg uppåt från när vi senast mot Vänersborg. Det känns som vi studsar tillbaka, vi spelar bra. Tycker vi är det spelförande laget. Trycker ner Olofström stundtals långa perioder. Men fortfarande grinar oss lite i ansiktet, vi har inte riktiga de här studsarna med oss. Så tyvärr blir det först. Ja, sen i straffläggningen så blir det som vanligt, det blir ett lotteri, det är slumpen avgör. Så är det. Jag tycker synd om killarna här nu. Vi kämpar och sliter varenda match här, men det är uddamålsförluster. Men vi måste fortsätta jobba, jag tror att det vänder. Känns det ändå som att det var lite fall framåt där mot förra matchen? Ja, absolut. Det kanske inte går att jämföra med på samma sätt, men... Nej, men det tycker jag. Jag tycker förutom Vänersborg-matchen senast så har vi spelat riktigt bra det sista. Har mött de som ligger rätta och tvåa. Fått två förluster med uddamålet. Återigen, vi spelar bra idag. Släpper pucken. Vi spelar ett bra försvarsspel, men det vill sig inte riktigt. Du stundar ju ett playoff 1 här som börjar på torsdag. Ja. Hur är dina tankar inför det? Det ska bli jätteroligt naturligtvis. Det är ju de matcherna man går och väntar på. Det är väl inte riktigt klart vilka vi möter än. Men oavsett så blir det en tuff match. Vi måste vara på tårna. Vi måste spela vår bästa hockey om vi ska ta oss vidare. Och det är vad vi satsar på. Mm. Nu har ju fortfarande några borta här, några spelare. Hur tycker du det ser ut annars inför matcherna? Nej, men det ser rätt bra ut. Det är väl Sebastian Markusson som inte kommer vara med här på ett tag. Han skadade sig i Vänersborg. Sen hoppas vi väl att Mackan är tillbaka här inom ett par dagar. Och annars är det väl relativt fullt. Mm. Ser ni er som favoriter nu när ni kommer att möta ett lag som kommer underifrån? Eller är det, ja, det är jämnt, tycker svårt du? Att säga. Nej, men vi vet ju om att vi är bra. Vi är ett bra lag. Vi måste kämpa och slita bara det och jobba för varandra. Sen möter vi ett lag som har vunnit hela våren och kommer med mycket positiv energi. Vi har haft lite förluster här. Men vi får släppa det och spela det spelet vi vet att vi kan. Så, lite liknande som ni kom förra året där när ni kom underifrån och slog ut Tibro direkt där. Ja, nej, men det är lite samma situation. Men jag tror vi har alla möjligheter att gå vidare där. Det ska bli en tuff utmaning, eller roliga matcher. Mm. Då får vi önska er lycka till på torsdag. Och...